Hej på er godingar, vad härligt att vara tillbaka. Och solen, du vet du vad, det var faktiskt länge sedan, det känns länge sedan i alla fall. Och det är ju livemusik idag i studion. Per är här. Japp, hej hej. Där sitter han och gottar sig, hej. Hej hej, hej ni hemma. Ja, det har snickrats och donats i studion idag. Och vi ska ju gå igenom musik. Decennier, fyra stycken, för vi har ju fyra stycken bingospel som vi ska köra. Sen har vi tre stycken extra utlottningar på 500 kronor. Och sen har vi två stycken bonusvinster som vi ska dra i slutet av programmet efter Express Julia. Och de bonusvinsterna, de är också på 500 kronor. Och de har ju alla chans på som har lott, oavsett om ni har vunnit under kvällen eller inte. Så gå nu in och säkra era lotter. Och när ni gör det så skulle jag bara vilja att ni funderar lite grann på de här olika decennierna, 70, 80, 90 och 2000-tal. Jag tänker, ni måste ju bara ha någon favoritgrupp, favoritlåt. Händer det något speciellt under speciellt årtionde som är kopplat till en speciell låt? Kan inte ni dela med er? Jag kommer faktiskt tillsammans med Perra att sjunga och spela lite. Men vi tar det i slutet på programmet. 88 hade jag mitt livs upplevelse som 14-åring när jag gick på världsturné med Michael Jackson på Eriksberg i Göteborg. Wow. Och jag tog mig alltså längst fram. Mm. Jag såg Kim Wilde. Hon var ju förband. Ja. Mm. Och sen var ju hon körsångerska. Hon som och vad heter hon? Hon är ju pop och Jag vet inte. E-Type tyckte du sa. Nej, E-Type var inte, nej, inte med då. Med. Nej. Ja, jag ska komma på vad hon heter. Ni kommer veta vem det är i alla fall som var körsångerska under världsturnén. Fantastisk sångerska. Och jag såg Kim Wilde. Sen så fick de bära bort mig och min kompis för att det blev lite trångt. Men jag såg ändå konserten på Eriksberg och jag var 14 år. Och jag tänker bjuda på en låt tillsammans med Per ifrån den skivan. Får vi se vad det blir för något. Min första singel var Calcutta, säger Francis. Ja, härligt. Vilket årtionde var det, tror jag. Är det den? Är det den? Dr. Bombay. Ja, Dr. Bombay. Ja, just det. Han hade två eller tre hits, tror jag. Det gick bra för honom där. Var inte det? Det var 90-tal, va? Ja, det känns så. Ja, ja, jag tror jag. Och det var väl samma sån här I'm a Barbie girl. Life in plastic, it's fantastic. You can brush my hair, undress me anywhere. A sensation, life is my creation. Come on Barbie, let's go party. Ah, ja. Kanske inte den bästa låten, men det är väldigt roligt i alla fall. Ja, Aqua, precis Susanne, du har koll på den gruppen. Ja, vi har ett jätteroligt program, tycker i alla fall jag och Perra och Majra som är tekniker ikväll. Hallå! Ja. Och jag vet ju vad du tycker om för grupp, men det tar vi sen. Ja. Lite hemligt ska det allt få vara här. Nu ska vi se, nu skriver Anmo. 1987 fick jag Lil och Sussi singel. Ja, och sen hann jag inte med där riktigt. Lotta Engbergs LP. Ja, och Lotta Engbergs LP. Ja, alltså min första skiva som jag fick, det var 81. Eller var det 80? Ja, jag började förskolan i alla fall. Och jag fick den här, kan du? Ja. All right. Baccara. Oj. Yes sir, I can boogie. When you play that certain song, I can boogie, boogie woogie all night long, yeah. Åh, jag har körat med de tjejerna. Är det sant? Två gånger. Wow. Ja. Oj. Det är jag lite glad över. Ja. Det kunde jag inte tro när jag var så liten. Nej. När jag satt med den här singen som det var. Just och jag tyckte att hon var så snygg med rött hår. Ja, jag bara, sån vill jag bli. Så jag fick en singel och sen fick jag en sån stickad kofta med sån här flätor och träknappar. Ja. Ha. Wow. Nej då, starta jätten. Yes, men ni dissar mig. Vad vill du höra för någonting idag, starta jätten? Du kan väl ta och skriva. Så kanske det är så att man får den. Vi får se. Jag tror att det kommer komma en hel
rad med önskemål. Men nu ska jag gå och stretcha lite i vanlig ordning. 10 000 rosor, men du har ju fått höra den. Ja, vi dissar inte dig i starten. Nej, vi dissar inte dig. Nej. Och sen har vi ju Sara A. Hon tycker Eloise. Ja, Eloise har jag ett minne till, men det vet jag inte om jag vågat upp här. Det handlar om en vattenskada i ett hus långt bort nere i sydra Europa. Det kan jag berätta en annan gång faktiskt. Ja, när vi hör, det är cliffhanger. Ja, vi gör så, säger Per. Vi går och stretchar och så syns vi om en liten stund. Puss och kram så länge. Men du...